Jag är med när vi tar Hockeyallsvenska grundserien i mål. Vi säger varmt välkomna till Östersund. Där vi bjussar på hemmalagets match mot Södertälje. Hamberg stötte på Harlestam som vinner pucken effektivt för Södertälje. Jansson har återerövrat den för hemmalaget innan Harlestam återigen visar aktivitet och vinner pucken. Och så Matteus, räddning från Ljunggren. Engsson och Krupic liksom piruettspelare in fram, pucken framför mål. Bromstrand, Eriksson och 1-0 Södertälje. Vilken snirklighet och finurlighet från Marcus Eriksson när han kommer fram här mot Andreas Ljunggren och lägger den längs isen för 1-0. Första passningen till Bromstrand är den. Sen Bromstrand, Eriksson. Är det meningen eller missar han skottet lite grann här, Eriksson? Och så är det Wikman som tappar balansen. Här kommer Hamberg. Mycket bra spelvändning här från Östersund. Örn som drar den passningen. De tar ett par meter. Johansson ut här och då Ringman. Ja, det där är en smart passning från Ingman. Och så är det bra spelat, det är kvitterat, det är Mörsjö. Ja, det är mycket bra när Östersund kvitterar i 5-4-spelet. Mörsjö som har en bra form. Är det som drar i kvitteringsbucken. Ja, det stann. Norrberg som balanserar på rätt sida blå linjen. Krupic. Ja, det där är en smart passning och det är Södertälje som leder igen. Pitkanen fortsätter att ha målproduktion med Södertälje mål. Norrbe, Krupic, Harlestam är det som slår den där till Pitkanen. Finns ju en hög kvalitet i hans sätt att vara felvänd. Pressen satt sen från Sebastian Benker och Fakt. Och så kommer Fakt här mot Tjoll. Som har klarat. Flankerat av Granholm. Fakt var det som hade den här möjligheten. Måste gå undan här från Johansson. Det kommer inte att bli någon kvittering. Det kommer inte att bli fler mål. Södertälje vinner. Gör det med 2-1 här i Östersund.